Men klart man hänger med, och efter veckans händelser så måste vi självklart ta reda på vad blott kan om Nordafrika. Ja. Jajamensan. Vem var Haile Selassie? Haile Hitlers halvbror. Jag vet inte så mycket om, men enligt anhängare av Rastafari är Haile Selassie den utlovade messias. Varför splittrades Shia och Sunni-muslimerna? Ja, det var ju inte alla som ville bo i Sunne, utan några ville ju... Nej, Sunni. Allah är stor och Mohammed är jämt hans profet, han. Och det tyckte inte shia-muslimerna om, så de lämnar kvar den här tunneln. Ja, de hade olika uppfattningar om vem som skulle efterträda Mohammed. Jag sa just det. Ja. Vad heter det nomadiska ursprungsfolket i Algeriet? Flyttgubbar. Berber brukar vi säga. Om du går i öknen ser du en oas, och när du närmar dig den så är den borta. Vad tror ni har hänt då? Flyttgubben har varit där. Eller så har du sett en hägring. Kan ju vara det också. Vilka länder gränsar till Eritrea? Är det fyra och är det femma? Såklart. Ja, Djibouti, Etiopien och Sudan. Vad säger du om jag säger "We will always have Paris"? You wish. En klassisk replik från filmen Casablanca. Vad är couscous? Det är sånt man säger när man vill ha en kille. Couscous, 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 couscous. Det är Gryn av Durumvete som är rätt svar på den frågan. Hur lyder Marokkos valspråk? Äta här eller ta med nästa? Gud, hemlandet och kungen. Ja. Det var nära. Vilken speciell politiker sover ofta i ett stort tält? Kjell-Olof Tält. Gaddafi. Vad är Darfur? Det är väl svaret på varför. Ett område i Sudan. Ni får inga poäng tyvärr. En bra jobbat ändå.